Hej och välkomna till det här Designtalket. Mitt namn är Astrid Louise Lidforsen och jag jobbar på Stockholms Auktionsverk. Jag vill gärna bjuda välkommen till Tommy Bindefeld som är marknadschef och kreativ direktör på Svenskt Tenn. Till David Karlsson, kreativ direktör på Orefors och Lisa Hilland, designer här från Malmö. Jätteroligt att ha er här. Vi är ju samlade för att vi gärna vill vara med på Southern Sweden Design Days och diskutera några frågor kring hållbarhet och framtidens antikviteter. Vi sysslar ju på Auktionsverket hela tiden med antikviteter och från olika tider. Och ni sysslar med att skapa framtidens antikviteter och hantera ett väldigt stort designarv och kulturarv. Southern Sweden Design Days är ett nytt design-event som ska skapa attraktion för en stor designintresserad publik. Och det är placerat här i Skåne därför att det finns många designutbildningar och en väldigt stor kreativ bransch som man gärna vill uppmärksamma. I samband med detta, utöver den här designtalken som vi har med er, så kommer vi på Stockholms Auktionsverk att göra en utställning med Lisa Hillands fina design och även att ha en auktion, temaauktion. Det ser vi jättemycket fram emot. Årets tema för Southern Sweden Design Days är ju 1 + 1 = 3. Och det kan man tolka väldigt fritt. Man kan ju i princip sätta in vad som helst på vardera sida om lika med tecknet. Och vi har valt att sätta in samtida design och hållbarhet på ena sidan och morgondagens antikvitet på andra. Och där är vi jätteglada att ha er här tillsammans med oss och diskutera hur man får till de här fina samarbeten och tänka hållbarhet när man gör har butik, utveckla design och producera. Under åren har jag sett jättemånga av era föremål och design passera genom auktionsvärlden. Både saker som kostar mycket för att de är populära just då, men också saker som är prisvärda, som pausar lite i att vara älskad i stilen. Men gemensamt för de föremålen är ju att man håller dem i liv genom att ge dem till nya generationer. Och därför så håller man igång designen även när de inte är jättepopulära att köpa i butik. Nu ska vi se här. Jag skulle vilja höra med David och Tommy hur man hos tungviktare som Svenskt Tenn och Orefors skapar design som håller generation efter generation. Tommy, vill du börja svara på den frågan? Men för Svenskt Tenns del så har vi en unik plattform, en unik bakgrund. Och det är att vi sitter på hela designarvet efter Josef Frank. Och vårt huvuduppdrag på Svenskt Tenn är ju att värna arvet efter Josef Frank och Svenskt Tenns grundare Astrid Eriksson. Josef Frank skapade ju produkter eller föremål och produkter som har en sån tydlig tidlöshet och som håller en sån hög kvalitet i sin formgivning, så de blir liksom per automatik designklassiker. Så jag tror att det är liksom kombinationen av en hög kvalitet, en god design och en långsiktig gör ju att man skapar designklassiker. Ja, så tänker vi i alla fall ur Svenskt Tenns perspektiv. Jag tror att de sen så småningom hamnar på auktionshusen har ju med att göra att de håller en sån hög kvalitet i produkten som gör att de kan leva i flera generationer. Vad säger du, David? Ja, och jag kan inte annat än att hålla med Tommy i beskrivningen om hur man skapar designklassiker. Om man går mer in detalj på produkter så tror jag att tittar man på så historiska designklassiker så är det egentligen kanske två saker som förenar dem relativt mycket. Ett är att de speglar sin samtid. Och två, att de på något vis förflyttar
innovation framåt, om det är liksom tekniken eller andra bitar eller design inom det. Och titta, om man ser historiskt på Orrefors produkter, kan man se Simon Gate och hans produkter som lanserats till exempel Parisutställningen 25, med genombrottet med en teknik som ingen annan kunde vara i närheten av med gravering. Eller om man tittar längre fram, samtidigt som de verkligen speglar sin samtid och det Swedish Grace, som man kan säga, liksom skapades vid den tiden. Och hoppar man fram i 50-talet så kan man se samma sak med Ingeborg Lundins Äpplet till exempel, som i det här liksom tunna, uppblåsta glaset, väldigt så 50-tal. Men samtidigt, båda de här produkterna har också fått en tidlöshet. Så samtidigt som man speglar sin samtid med innovationsförflyttningen så blir man samtidigt tidlös. Så att, ja. Jag tänker också att det finns någonting i formgivningen när man har en kunskap och man tar referenser på något sätt i historisk formgivning, så att man också får ögat att känna igen det man ser, så tror jag också att det finns ett värde. Om man tittar på Josef Franks formgivning så är det ofta en blandning av massa olika stilar och influenser, men blandningen blir ny och unik, men ögat känner ändå igen de här referenserna, historiska referenserna. Så jag tror att man lättare skapar en klassiker om den har bygger vidare på designhistorien på något sätt. Ja. Det ska både, som David säger, vara innovativt, men samtidigt bygga vidare på någonting historiskt så att man känner igen det, att betraktaren känner igen det. Absolut, alltså någonstans i grunden handlar det ju om relevans, alltså att en produkt kan vara relevant över generationer, och det är ju där man hamnar någonstans i tidlösheten som gör att den fungerar oberoende av hur omvärlden ser ut genom tiden framåt. Jag skulle gärna vilja inflika här att jag tänker att det här är ju så viktigt, det som ni säger, det här med kvalitet och också tekniska framsteg, alltså att man tar vara på produktionstekniker och material och uttrycker designen genom materialen på bästa möjliga sätt. Det är ju väldigt intressant. Sen så tänker jag också att jag tror att en klassiker, ett objekt som blir en klassiker, den är också på ett sätt, alltså den är identitetsbyggande på ett sätt. Om man har följt med designhistorien och så är det ju också en väldigt fin sak när ett objekt blir en klassiker, att man gärna, det blir på något sätt att den får ett andra liv som ett känt objekt, och det tycker jag också är väldigt intressant. Och det ger ju en designklassiker en viss status, om man tänker på det sättet. Då tänker jag på Josef Frank, vi känner till Josef Frank, vi känner till liksom vissa så här designklassiker blir ju objekt som människor gärna vill omge sig med på grund av att de har relevans, alltså form, funktion, estetik, allting stämmer överens, men också att det finns en historia som man känner till som är intressant och som också säger någonting om en själv när man omger sig av de här objekten. Och det är ju verkligen så att designklassiker är lika med hållbarhet. Ja. Det blir produkter som inte hamnar i slit- och slänghögen, utan som faktiskt säljs eller ärvs vidare i generationer. Per definition så blir ju en designklassiker någonting hållbart. Mm. Ja. Och då tror jag också att en personlighet och en konstnärlig höjd som väcker känslor och som människor kan tycka om oavsett tiden, alltså det är ju någonting väldigt fint. Tycker jag. Så att man känner, jag menar, det finns ju en sån enorm skaparglädje till exempel bakom Josef Franks mönster och så här. Och det tror jag är någonting som känns tidlöst och som man kan tycka om. Oavsett.
oavsett vilken ålder man har och oavsett vilken tid vi är i. Det är något väldigt befriande tycker jag med den här att man design som inte är trendinriktad utan mer rak och tydlig med en konstnärlig höjd. Men om man nu ska om man ska ta vara på det kulturarvet som finns och det designarvet som finns, hur gör man då för att förnya sig och för att hålla liksom greppet? Men det räcker inte att vara stor och bäst och mest. Man ska liksom vara med det nya, man ska vara med på det tekniska, man ska vara med på att få de som ligger i framkant med design. Designen ska man dra till sig och skapa ett nytt föremål som kan säljas och som kan vara intressant för många. Hur gör man för att ha den nerven liksom i företaget? Men det är väl som Tommy sa innan att det här med kunskap om sin historia och inom Årefors så har vi ju en lång historia som egentligen så världsledande under stora delar av 1900-talet inom området. Och det handlar ju någonstans om att ha kunskap om den historien och med den som grund blir relevant för framtiden och jobba med analys av vad händer i omvärlden, vad händer inom teknisk utveckling, vad har vi för funktioner och behov. För det är så bara att göra ännu en vas eller ännu ett glas eller ännu en stol. Alltså, jorden är ju mer än tillräckligt full av produkter. Så någonstans handlar det om att på ett relevant sätt tillföra något nytt som någonstans bidrar liksom positivt till människor. Och med kunskap om sin historia och liksom så förflytta ett varumärke in i framtiden. Ja, för Svensk Tänns del så ja, men återigen, vi ska värna arvet efter SSDD, Eriksson, Nils och Frank, men de var ju också i sin tid visionärer och framåtpekande och skapade någonting nytt i sin tid, så vi ska också skapa något nytt i vår tid. Men det ska lira med, det ska samspela med, det ska liksom lägga ett pussel där de nya pusselbitarna också finns med. Och nu säger det, och David har sagt det, men om man har en kunskap om designhistoria och man har en kunskap om design så kan man se, kan man förstå hur de här pusselbitarna kan läggas, tror jag. Jag tror att det måste vara liksom i ett samspel med historien. Man kan inte göra lösryckta saker och tro att det blir designhistoria, att man skapar designhistoria eller skapar klassiker i framtiden. Man kan liksom bara landa från ingenstans och göra någonting och så bara är det. Jag fortsätter där lite, Tommy, för jag tänker ju från designperspektivet då, så tänker jag ju att jag har en väldigt stor ödmjukhet inför hantverket. Och jag har ju då själv tagit kontakt med företag, alltså som jag vill samarbeta med, som just har ett väldigt fokus på hantverk. Och till Svenskt Tenn då så har jag ju samarbetat med en väldigt skicklig hantverkare, tapetserare inom läder. Och vad det gäller Orrefors så är det ju helt fantastiskt när man kommer till er och går in i hyttan där i Kosta där jag har varit och gjort projekt tillsammans med era hantverkare som ju är oerhört skickliga. Och jag har ju gjort olika experiment och tillsammans med dem för att utveckla design till Orrefors. Och det tycker jag är ju så enormt viktigt om man tänker på hållbarhet. Att man har respekten för det hantverkskunnande som finns. Och hur man kan använda det för att skapa produkter av riktigt bra kvalitet. Det tycker jag är, från mitt perspektiv är det väldigt intressant. Och jag börjar ofta i den ändan att liksom, jag ser vad kan man göra med hållbara material som har en lång livslängd och hur kan man maximera nyttan av de här materialen och göra dem så vackra som möjligt.
Så hantverket är ju väldigt viktigt i det här också, tycker jag. Hur hittar ni samarbetspartners? David, hur hittar ni nya samarbetspartners? Ni har ju många klassiker fortfarande knutna till er som folk känner igen sedan 30 år och längre tillbaka. Men där är ju också behov av att få in nya idéer och skapa nya konstellationer. Hur jobbar ni med det? Absolut, för att även de som har varit med länge var ju nya en gång i tiden också. Ja. Vi bidrog in med fräschör och nya idéer in i varumärkena. Så det är ju ett ständigt pågående arbete och väldigt viktigt för att förstå samtiden. Vi jobbar ju rätt hårt och tydligt med sortimentsstrategier och hur... vilka riktningar vi vill utveckla varumärkena eller vad nu pratar vi om för oss och varumärket ska gå vidare på vilka sätt. Och då identifierar vi olika formgivare runt om i världen som vi känner någonstans delar de visionerna och den riktningen som vi har, både vad det gäller tekniskt och design och utveckling, och som någonstans är den här liksom logiska liksom, kan vara den här liksom trampolinen som hjälper oss att bli just för Ingeborg Lundin och Simon Gatigård en gång i tiden. Att på samma sätt nu hitta liksom de formgivare som leder oss in i framtiden. Och det är ju jättekul att jobba med Lisa Hillan till exempel, som är ett sånt exempel som vi känner är jättekul. Det är ömsesidigt. Väldigt roligt. Jag älskar att hålla på med hantverkarna och produktutvecklarna hos er som är så duktiga och som jag lär mig så oerhört mycket av. Inte bara om glas utan andra saker också. Ja, säga. Ja, och det är ju kul. Alltså, det ger ju en ödmjukhet när man går runt i Kosta och vet att det är liksom en obruten historia från 1742 med produktion. Man blir ganska ödmjuk av det. Så. Ja. Och detta teamwork som är hantverkarna emellan också, där alla har liksom sin plats i en lång kedja av olika moment när de får gör olika glas. Så det är helt, det är fantastiskt att se. Lika härligt som det är att komma in och njuta på Svenskt Tenn av all vacker design. För oss är det ju liksom lite annorlunda, skulle jag säga, för det handlar så mycket om att hitta en estetik som fungerar tillsammans och samspelar. Jag kom tillbaka till det här pusslet med att lägga det ihop det med Josef Frank och Astrid Erikssons tankar och inredningsfilosofi och hur man möblerar, att också hitta liksom det där. Och då för våran del så kanske det inte är så mycket att leta efter just de där namnen, utan det handlar mer om att hitta estetiken och hitta liksom just den där produkten som kan fylla en lucka eller som kan bli det där lilla pricken över iet som gör att det också känns samtida på Svenskt Tenn. Och då kan det vara allt från att gå på en samarbeta med någon student från en från någon utbildning, eller att det är någon som hör av sig och visar någon idé, eller man hittar någonting någon annanstans, till att man ger ett specifikt uppdrag till en formgivare som ska göra någonting. I Lisas fall så var det, vi hittade ju, du var väl ganska nyutbildad när vi hittade dig och puffen, och kände att ja, men det här, den fyller verkligen liksom en plats, och den och bevisligen har gjort det, den har funnits i 10 år nu, tror jag det är. Så att det är mer att den ska samspela än att det är att man lyfter in någon stjärnformgivare kanske. Och där har ni ju en bredd hos er på Svenskt Tenn, där ni har alla kategorier från metall, alla material, alla typer av inredningsföremål, där ni verkligen har hela världen att spela med. Det är ju väldigt roligt att se när det tillkommer nya saker. Ja, det kan vara roligt att göra båda delarna också. Att vi kan samarbeta med Taff som gjorde den första soffan för oss för ett och ett halvt år sedan, sedan Josef Frank. Samtidigt så kan man samarbeta med en ung student från Konstfack som gör någonting annat. Och att det finns den där bredden, och
det handlar återigen så mycket mer om att det ska passa in i sammanhanget och att det finns ett utrymme för det, att vi kan lyfta den i det utrymmet. Mer att ögat får avgöra vad det är och såklart vad vi kan producera. Det kommer ju ofta folk med idéer som vill göra saker, men vi har inte de produktionsmöjligheterna med att vi försöker hålla produktionen så nära som möjligt. Sen kan vi vissa material, men vissa kan vi inte tillverka. Nej. Om vi nu ska ta en av de här ledorden för den här Southern Sweden Design Days, så är ju hållbarhet något av de orden som ofta sägs i alla sammanhang, och just speciellt när man har en produktion bakom sin verksamhet. Hur jobbar ni med hållbarhet i vardera företag? Hållbarhet, ibland pratar man ju hållbarhet bara material, men jag menar ju hållbarhet behöver man ju se på lite mer så holistiskt, lite större. Det handlar om skönhet. Det handlar om känslor, det handlar om så, kompatibilitet med omvärlden, vad det ska användas. Självklart, nu klingar det in här i min kalender. Det handlar om innovation, att någonstans gå framåt. Material såklart, att minska påverkan på vår omgivning. Det handlar om funktion, saker som fungerar. Och någonstans det är när man ser alla de här bitarna sammantaget som man egentligen kan prata om att en optimal produkt som någonstans levererar över hela skalan, då har vi någonting som verkligen har ett berättigande att existera och kommer att finnas generationer framöver. Mm. För Svenskt Tenns del så dels finns ju hållbarheten med i liksom grunden i Svenskt Tenn, i och med att vi ägs av Kjell & Märta Beijers stiftelse och all vår vinst går till forskning, framtida forskning både inom medicin men också inom ekologisk ekonomi, kopplingen mellan ekonomi och ekologi. Så där är ju en stor del av det som är ett hållbart, det är ju liksom grundfundamentet i hela Svenskt Tenn är ju att vi bidrar till forskning, med allt som vi gör bidrar till forskning. Men sen så är ju, jag tycker, vad heter det, målet på eller beviset på att man producerar hållbart, det är ju att det finns på Auktionsverket. Det är ju liksom det som är beviset för att man skapar hållbara produkter. För annars hade de ju aldrig funnits, då hade ju inte nästa generation och nästa generation och nästa generation kunnat ha samma. Och då jag samtalade mycket med professorn på Beijerinstitutet som vi då är med och stödjer hans och deras forskning. Och han säger att en viktig del är ju att om en produkt är hållbar över tid så är det, så lämnar den så otroligt mycket mindre avtryck miljömässigt än vad en produkt som är snabb konsumtion produkt är. Mm. Man kan ju också se, vad ska man säga, hållbarheten i att en mycket större publik har möjlighet att köpa era föremål, därför att både Svenskt Tenn och Fors, vad ska man säga, om man köper föremålen nya så är de såklart dyrast om man ser det så. Och det appellerar till en viss ekonomi att kunna förvärva en ny soffa från Svenskt Tenn och en glasservis eller ett konstglas från Orrefors. Men när de har passerat en ägare och kommer ut på auktion så ger det möjlighet för en annan ekonomi att kunna köpa den här fina designen och hållbara designen med inte så mycket pengar som den första generationen, om man säger så. Så många gånger så ger det en spridning av designen till flera olika generationer med olika plånböcker. Och det tycker jag är väldigt roligt, att det inte bara är de som fyller 50 som kan köpa eller de som jobbar inom en viss bransch, utan att de som har andra möjligheter också får möjlighet att köpa. Kanske i lite sämre skick, eller det saknas ett glas eller vad det kan vara, men fortfarande att det är möjligt. Sen kan man ju säga att ofta på auktionerna så går ju Svenskt Tenns föremål för mer än vad de nya butiken. Så andrahandsvärdet är nästan högre än vad det är det ursprungliga värdet. Deras föremål är väldigt unika på det sättet, kan jag säga. Mm.
Sen är det också frågan just om har vi råd att köpa billigt. Det är en relevant fråga ibland, att det här liksom slit- och slängbeteendet kostar ju mer i längden. Så att, men det tycker jag man ser ganska mycket i yngre generationer, att man köper kanske färre men många gånger väljer någonting med högre kvalitet och kanske något som är, man verkligen vill ha, som får hänga med. Så att, det är ju vad som är billigt och prisvärt och dyrt och går ju alltid att liksom resonera kring. Så att, och då blir det ju produkterna från Orrefors, ja, de hamnar i ett visst prisläge, men det är ju också så någonting som man lever vidare med sen. Så. Jag hörde en rolig historia häromdagen att det var en kund som hade köpt en soffa på Svenskt Tenn och som de har klätt om en gång, och sen skickades den till Sjögrens som gör våra möbler, och då kläddes den om igen, och han som då klädde om den, hans namnteckning var på förra gången den kläddes om, eller hans signatur, så att den fortsätter i generationer. Det är samma hantverkare som tar över den, och så klämmer man om den, och så blir det en ny generation som får den här soffan. Det är liksom, kan det vara mer hållbart än på det sättet? Det är liksom fantastiskt. Mm. Oh. Vad fint. Jag tänker ju också, det var roligt, alltså det här också, jag tror att second hand och att återanvända saker, det växer ju mer och mer. Och det, jag har ju två döttrar som börjar komma upp i tonåren, och de handlar ju allt nu på second hand och tycker det är jätteroligt. Så det tycker jag är väldigt bra, att det blir ju liksom förändrade mönster också efterhand med hur vi konsumerar eller inte konsumerar. Men det som jag tänker med hållbarhet, för jag funderar ju väldigt mycket på just hur man som designer förhåller sig till hållbarhet, och ja, dels så tänker jag ju så här att det allra bästa är ju om man kan jobba alltså på ett sätt så att man jobbar med hög kvalitet och jobbar med lokal produktion i så stor utsträckning som möjligt. Att man försöker liksom jobba med designen på ett sätt så att man både framhäver materialen så vackert som möjligt, men att man tar vara på materialen, att man maximerar så att säga det man får ut av materialen på olika sätt, och att man använder tekniker som gör så lite åverkan på miljö och människa som möjligt. Det är ju ett sätt att göra. Sen kan man ju jobba med upcycling, alltså att man jobbar med redan befintliga objekt som man förbättrar på olika sätt, och man kan jobba med material som återvinns från andra produkter. Men sen har jag också tänkt att framöver så kan det nog bli så också att kreativa processer, alltså det är de kreativa processerna som är de verkligt intressanta tycker jag, inte alltid vad de leder fram till nödvändigtvis. Men jag tror också att det kommer framöver att vara mer upplevelser. När du pratar om känslor, David, där så tycker jag det låter väldigt intressant. För jag tror att det kommer komma olika upplevelser också kopplade till design på andra sätt. Där det inte bara designen mynnar ut så att säga i produkter på en marknad, utan att det finns andra upplevelser kopplade till detta. Riktigt vad vet jag inte, men jag går och tänker på det här ganska mycket. Vad tror ni? Säkert helt. Och jag bara kopplar tillbaka till vad du sa där med just upcycling och cirkulärt. Att det är ju någonting vi på Orrefors jobbar mycket med. Glas är ju per definition hållbart, kommer från sand. Sen behövs det ju lite energi för att smälta. Men vi jobbar ju, idag så har vi ungefär 30% som roterar in i fabriken av vårt spill, går tillbaks in i nya produkter, och där vi jobbar på att öka den här volymen hela tiden högre och högre. Och där man även skulle kunna göra det återvunnet och ta in externt. Men börja med internt, att vi inte skickar på deponi utan försöker återanvända i så hög cirkulera så hög utsträckning som möjligt. Så att,
Jag har sett det glaset, jag har varit nere i källaren och sett det, och det är jättevackert. Absolut. Ja. Det finaste hade ju varit om man kunde få komma tillbaka med trä, om det händer något, alltså en glas går sönder, och man kunde få skicka tillbaka det. Och... det är ju, alltså, vi funderar ju lite på hur man egentligen skulle kunna ta tillbaka ganska mycket. Nu håller ju RISE, som är ett forskningsinstitut, håller ju på med ett projekt. Det finns ju så tyvärr bly och en del ämnen i gammalt glas som man inte vill ha. Men där man håller på hur man kan extrahera blyet ur glaset. Och när man väl, om man kan hitta på, bly är ju tyngre och sjunker liksom i botten. Och kan man göra det, så har vi ju stora möjligheter att på ett hållbart sätt kunna rotera mycket mer glas i vår tillverkning. Så. Jättespännande. Jag tänker så här, att vi har inte så mycket tid kvar på vår designtalk här, även om snacket har kommit igång. Så jag tänkte avsluta med ett litet snabbt svar på frågan som heter: vad är det ultimata drömprojektet? Tommy, vill du börja? Jag skulle vilja jobba med Josef Frank. Tänk om man i livet. Gud, så roligt det hade. Så utvecklande och spännande det var. Jag kan inte ge något sånt bra exempel. Jag tycker att det handlar så otroligt mycket om vad det är för form, och vad det är för estetik, och vad det är för tid. Jag skulle vilja jobba med Josef Frank. Eller skulle jag vilja att Josef Frank fick vara på Victoria and Albert i London. Liksom. Att hans storhet också kom fram internationellt. Han har blivit så mycket förknippad med svensk formgivning. Och Lisa, vill du ta nästa? Ja, jag håller på med väldigt många roliga projekt just nu. Bland annat så har jag fått möjligheten att jobba med design i förhållande till inredning och husdjur, vilket är jätteroligt eftersom jag älskar djur och håller på med det också, med inriktning på hållbarhet naturligtvis. Men jag drömmer också om att jobba med design, alltså, och hållbarhet i miljöer. Det har jag ju börjat att göra en del, delvis då jobbat med inredningen till ett hotell här i Malmö som heter Cykelhotellet Oboj. En inriktning som jag gärna vill fortsätta med. Och sen så glädjer jag mig också väldigt mycket till det här projektet nu, Astrid, tillsammans med er under Southern Sweden Design Days. Väldigt roligt. Så. Mm. Och då var det jag då. Ja, det var det. Så. Jag skulle säga att mitt uppdrag att jobba som Creative Director för Orfors är ett drömprojekt. Med en tydlig uppgift att lyfta tillbaks Orrefors på den liksom, internationella arenan och ta tillbaks den här titeln som faktiskt världsledande, både när det gäller hantverk och när det gäller design och när det gäller liksom, produktutveckling. Där vi under, som jag nämnde innan, under stora delar av 1900-talet refereras till som bäst i världen, och där det kom delegationer långväga till de små orterna i Småland för att få se och försöka lära sig. Så att ja, hela den här resan att återigen liksom komma ut på den här nivån är någonting av ett drömprojekt. Jättekul. Tack. Tack så hemskt mycket Tommy, Lisa och David för att du var med. Vi ses i på auktion, hoppas jag. Det gör vi. Hej. Jättekul. Tack så hemskt mycket. Tack. Hej. Hej.